besök i Color House Showroom. Hej Anna-Lena. Hej Louise. Härligt, nu har vi fler produktnyheter på gång. Ja, här sitter jag med den senaste versionen av Cotton Planner. Den som proverna sitter fast i, men följer exakt samma ordning som de stora produkterna. Vi har följt upp en sida från den stora Swatch Library. Då kan man se att den här sidan är exakt samma färgordning som i chipset, den lite mindre versionen. Och här i planner. Så att det är väldigt logiskt när man ska jämföra färgerna i olika system. Också för att här sitter de ju fast, och det kan också vara en fördel, har vi förstått, bland vissa kunder som gärna har en produkt där de är lösa och en produkt där de sitter fast. Ja. Den där dagen någon kollega har varit där och nallat ett prov, och det ligger ute på avdelningen och man vill vara säker på att man tittar på rätt färg, då har man gärna en planner till hands. Och har man bara den här produkten, så eftersom det är svårt att ta ut proven här och man kanske vill jämföra den färgen med den här färgen, så som vanligt kan man beställa större klipp där de är dubbelvikta. Och det är lätt att jämföra med sina prover på de här större versionerna av klipp. Och de köper man ju styckvis, en och en, ja, om man så vill. Ja. Det kallar vi för Pantone Swatch Cards eller Smart Cards. Det är många av er som använder, och det tror vi kan vara ännu viktigare idag, att man får sina kollektioner rätt så fort som möjligt i produktion. Men färgordningen är ju fantastisk, Anna-Lena. Det är harmonier som vi, drop dead helt enkelt, fantastiskt. Och med den nya färgordningen där de alla är integrerade, alla de 210 från 2015 och de 315 nu senast är alltså insorterade i rätt harmoni. Så man slipper leta i de olika nya versionerna. Ja, inte leta på fler ställen än ett helt enkelt. Och väldigt intuitivt. Jag tror att designers kommer att bli överlyckliga över den här nya versionen. Som vi just nu håller på att leverera ut till er som har varit smarta att beställa tidigt. Lager är på gång in igen. Och vi är till här för er om ni har frågor. Hej då! Hej då!